God morgon världen. Igår vaknade vi upp till nyheterna att en trebarnsfar i Västerås avled efter sina skador när han försökt släcka en av de hundratals jävla bilbränderna ute på Bäckby i Västerås. Det är området som är angränsande till mitt där jag bor med mina barn. Där andelen utryckningsfordon, sirener från ambulans, polis och brandkår har ökat signifikt sen jag flyttade hit för 10 år sedan. Det har varit en drastisk utveckling de senaste 5. Och nu har det blivit en mordbrand, skulle jag vilja kalla det. Våra politiker gör inte ett jävla skit. Vår polis står handfallen för att de törs inte åka in i de här områdena i rädslan av att bli stenade, att bli beskjutna eller attackerade på något annat sätt. En förklaring, jag pratade med några som bor där ute, som de hade fått av polisen, varför de åkte därifrån. När det var innebandyturnering i Råby centrum och ungdomar stod och kastade sten på bilarna på parkeringen. Folk från andra städer var där och blev smått chockade av polisens respons på att nej, men vi har redan fått 2 polisbilar förstörda den här veckan, så vi vill inte ha en till, så därför åkte vi inte dit. Man förundras över folks slapphet. Man förundrar över folks feghet. Varför tar inte folk tag i det här och säger till? Ja, men det kan de göra med att 11-åringar drar upp kniv. Eller 16-åringar drar upp en pistol. Och skjuter eller hugger dig för att de tycker att de har blivit kränkta. För att de beter sig som svin, idioter och laglösa. Vi har en statsminister som skyller knarkproblemen i Sverige på Danderydbor. Vi har en utrikesminister, Anders Ygeman, eller vad fan han nu har för position, som när Norge ber oss om hjälp att bekämpa nazism, beskyller Norge för att vara rasister. Trots att norska ledaren för NMR bor i Ludvika. Vi har alltså i Västerås nu Sveriges högsta del av bilbränder. Vi har gängkrig mellan 3 olika klaner. Vi har skottlossningar med dödlig utgång. Vi har våldtäkter. Vi har knivrån. Vi har... Ja. Känns det som Sverige, kära vänner? Och min fråga är, vad gör ni politiker? Vad gör ni för att polisen ska kunna agera i lugn och ro? Vad gör ni för att polisen ska kunna ta hand om de här? Jo, ni hänger ut poliser som tar i med hårdhandskarna och tar hand om buset. Vad är det för jävla logik i det? Låt polisen vara polis. Bryter du mot lagen, då har du inga rättigheter. Blir du då misshandlad, nedslagen, skjuten, skyll dig själv. Du hade ett val, bryt inte mot lagen. Nu istället så är det vi laglydiga som får ta massa skit. Vi hamnar, våra bilar brinner upp. Vi kan inte gå och handla i ICA-butiken utan att bli rädda, bli skjutna eller blir det en skottlossning. Törs man sitta på en uteplats? Det här kallar också våra politiker för rysk propaganda. Det här händer inte. Det här är ingenting som sker. Det här är ryssen som påverkar moderater och sverigedemokrater, kära vänner, uppe i era kristalltorn. Lita inte på vad som pågår i runt omkring i våra förorter. Vet, här på Stureplan, här kan vi käka våra skaldjursplatåer och dricka våran dompa.
Och sen så bara har vi det så trevligt. Men du vet det där ryssen. Usch, han är ju farlig. Alltså allvarligt. Annie Lööf. Stefan Löfven. Anders Ygeman. Ja, vad heter hon där andra stackaren som är så fantastiskt vilsen i Socialdemokraterna. Som var med i Röda Korset en sväng också. Ni kan jättegärna få byta boende med mig. Kom och bo i mitt hus på Hammarby. Upplev den förfriskande atmosfären av polissirener, brända bilar, poliser som ringar in patronhylsor på gator där man åker förbi med sina barn till skolan. Kom! Ni kan få bo gratis hos mig. Jag kan stå för mat, jag kan stå för uppehälle. Jag kan inhysa er i denna mångkultur som ni nu vurmar så extremt mycket om. Och som nu har tagit en oskyldig trebarns pappas liv. Vilka nyheter tog upp det här igår? Var det någon som såg någonting på tv-nyheterna om det här? Vart en notis? Vad hände? Det här landet har spårat ur fullständigt sedan jag gjorde min första video dagen efter IKEA-mordet för 4 år sedan. Då blev jag uttänkt som näthatande rasistisk nämndeman för att jag lyfte upp exakt den här utvecklingen, otryggheten, vilka som låg bakom våldtäkterna av kvinnor i Sverige. Varför ska det vara så jävla svårt för er att vakna upp? Sluta titta på SVT, sluta titta på TV4, sluta läsa Aftonbladet och Expressen. Kolla vilka det är som far med hatretorik. Se på partiledardebatterna, vilka är det som håller på en jävligt låg nivå i debatter? Som är väldigt osakliga och väldigt, väldigt, väldigt opolitiska. Det är inte Sverigedemokraterna. Det är inte Medborgerlig Samling. Det är inte Alternativ för Sverige. Det är inte Moderater, oavsett vad man nu försöker få dem till. Det är inte Kristdemokraterna. Det är Centerpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokrater och Vänsterpartier. När ni ser vad som pågår så kommer ni bli förskräckta. Lyft huvudet, släpp telefon, se samhället ni lever i. Kolla era egna köpcentrum, kolla på era gator och torg, bussar, stränder. Känner ni att det här är en utveckling som är helt åt rätt håll? Fine, då får ni tycka det. Jag känner det lite grann som att Sverige är på väg att gå käpprätt åt helvete. Och våra politiker skyller våra problem på andra länder. Eller människor som absolut inte har någon skuld i detta att göra. En vinkling på det här dödsfallet nu som lämnar 3 barn utan sin far. Kommer väl bli att, ja men varför skulle han gå fram och släcka bilen för? Den var ju redan förstörd. Kanske var för att det var hans enda bil. Han kanske har den enda i familjen som hade jobb. Han försökte rädda det som räddas kan. Han kanske hade fullt med minnen i den. Jag vet inte vad. Men oavsett vad så var det någon jävla ligist som satte eld på hans bil som han sen försökte släcka och sedan dog av brännskadorna. Det här är inte Sverige.